Välkomna till Minuter med mod, där vi sammanfattar kända brottsfall i korthet. Jag heter Tobias Henriksson. Idag firar vi att jag inom kort kommer att släppa min egen podd, Tänk om, som granskar konspirationsteorier och myter ur ett vetenskapligt perspektiv. Läs mer om den på www.prsmedia.se Tank tankom. Alltså, tänk om utan prickar över ä Och självklart så ska vi fira det här på ett riktigt otäckt sätt. Vi ska nämligen prata om Ed Geen, mannen som gav moders kärlek en helt ny betydelse. Ed föddes 1906 som den yngste av två söner. Hans föräldrar var mycket stränga och hans starkt religiösa mor mässade dagligen för honom, bland annat om att alla kvinnor utom hon själv var prostituerade. Familjen bodde på en enslig gård i Plainfield, Wisconsin och den enda gången Ed lämnade hemmet var när han gick i skolan. Ed ansågs vara lite udda i skolan och han fick ibland omotiverade skattanfall som förbryllade hans klasskompisar. Några närmare vänner hade han inte, för hans mor straffade honom om han blev god vän med någon. 1940 dör Edds pappa av komplikationer av cancer. 1944 dör hans bror Henry, när de båda brände sly och elden spred sig utom kontroll. Senare misstänktes det att Edd hade ett finger med i spelet då Henry bland annat sades uppvisa skador på huvudet som inte kunnat uppkomma av en brand. Det hårdaste slaget i Edds liv var när hans älskade mamma dog 1945. Han förlorade därmed sin enda livskamrat och kärlek och blev ensam på den stora gården. Härifrån blev livet allt svårare för Edd som mer och mer isolerade sig på gården och vårdade minnet av sin mamma. 1957 brister allt för honom. Det börjar med att en butiksägare försvinner i Plainfield och att Ed var en av de sista som besökte butiken innan försvinnandet. Polisen bestämmer sig för att ta sig en titt på Gins gård och det de hittar stannar kvar i deras mardrömmar livet ut. Först hittar man liket av butiksägaren med avhugget huvud. Hon hängde upp och ner, fastbunden vid en ribba i taket. Kroppen hade dödats av ett skott från ett 22-kalibrigt gevär. Men det är inte det mest chockerande. Vid en genomsökning av huset hittades, och håll i er nu, hela ben från människor samt benfragment. En papperskorg gjord av människoskinn. Människoskinn på flera stolsitsar. Skallar på sängstolparna. Kvinnliga skallar, varav några hade toppen avsågade. Skålar gjorda av dödskallar. En korsett tillverkad av skinnet från en kvinnas kropp, från axlar till midja. Strumpbyxor av människoskinn. Ansikten från kvinnliga offer Barägaren Mary Hogans ansikte i en papperspåse Mary Hogans skalle i en låda Affärsägaren Bernice Wardens hela huvud i en gjutesäck. Bernice Wardens hjärta i en plastkasse Sex kvinnliga underliv i en skollåda. En klänning från en ung kvinna och citat ”könsdelar från två kvinnor som tros ha varit runt 15 år”. Slutcitat. Ett skärp tillverkat av kvinnliga bröstvåtor. Fyra näsor. En uppsättning läppar fastsatt på snöret till patienterna. En lampskärm gjord av ett mänskligt ansikte. Och fingernaglar från kvinnor. Det visade sig att Edgin tog tagit livet av de två kvinnorna från byn. Men var kom då alla de andra kroppsdelarna ifrån? Jo, det visade sig att Ed hade gått till den lokala kyrkogården och grävt upp nyligen gravsatta lik för att ta deras skinn och kroppsdelar. Han förnekade dock att han hade haft sex med dem eftersom de citat ”luktade för illa”. Slutcitat. Men varför gjorde han allt detta? Enligt honom själv var det för att han älskade sin mamma. Han ville helt enkelt göra en mammadräkt av hud för att bokstavligt talat kunna krypa in i hennes skinn. Det rådde ingen tvekan om att Edd, som erkände, var väldigt speciell och han placerades på mentalsjukhus i väntan på att han skulle vara tillräckligt tillräknelig för att klara av en rättegång. I den dömdes han senare till fortsatt psykiatrisk vård och han såg aldrig sin gård igen. Han dog på sjukhuset 1984. Det här var Minuter med mod, av och med Tobias Henriksson på PRS Media. De här korta avsnitten producerades för Mördarpodden, en podcast med Dan Hörning och Josefin Molén.